Scania Engineer Program är en perfekt start på arbetslivet. Teori varvas med praktik för att man snabbt ska kunna komma in i sin yrkesroll på Scania. Det är en karriärstart för tekniskt intresserade ingenjörer som vill prova på lite olika områden. Det är en jättekul blandning av kurser och praktikplatser och man får lära sig så mycket om olika områden och inte bara sitt specifika. Och det som lockade mig med Scania var kopplingen till hårdvara, kopplingen till stora fordon. Att skriva min kod och sedan rulla på vägarna sen. Det kändes väldigt häftigt att få vara med och utveckla framtidens fordon. Att gå programmet var för mig en väldigt bra start på Scania. Jag fick ett stort kontaktnät och en väldig bredd. Det bästa med mitt jobb det är att jag får vistas i en teknisk miljö och ställs inför tekniska utmaningar. Idag är det inte jag som löser de tekniska utmaningarna, men jag får coacha och skapa förutsättningar för mina medarbetare att klara dessa. Under min tid i programmet lärde jag mig att alla vägar står öppna om man bara tar för sig. Det finns så många valmöjligheter för din karriär på Scania. Om du är tekniskt intresserad och snart färdig ingenjör, då tycker jag absolut att du ska söka Scania Engineer Program. Sök! Att gå programmet var det roligaste och mest lärorika som jag har gjort. Du kommer få en skön gemenskap och en jättebra start på karriären.